Här står jag och borrar. Välkommen till verktygslådan. Idag ska vi göra hål. Nu kör vi. Ja, Joakim. Ja. Plast framför oss. Ja, det är enkelt. Ja, det är ju enkelt. Och jag vet att de här funkar bra i plast. Men jag skulle vilja prova den här. Ja. Nej, det är alltid spännande. Det är ju det här vanliga borret som man har hemma. Och ja. Så tycker man en liten plexiglasskiva och sätta upp mot en vägg. Det är väl inga problem. Nej, ja, exakt. Fussel är så enkelt. Vi kör det då. Kanske här ute. Ja, håller där kanske. Ja, där kanske. Ja. Lite väl långt in. Långt så. Där. Oj, jäkla. Tur att jag inte hade händer i vägen där. Det är bra. Vilket snyggt hål du gjorde. Ja, det vart ju jättebra. Ja. Nej, vi skippar det. Det gick ju bra i början när man säger så själv, men ja. Det här är ju sprött när du kommer i utgången. Du är alltid med de här borren. Det blir en grad och det hugger ja. Till som bara den. Ja, då kan vi säga så här. Vanliga metallborr, använd inte reflexglas kanske. Får vi gå på det här? Ja, kakel. Ja, klart det var... Det passar det mot plast. Det är lite nästan så det känns som ytterligheter, men... Ja. Vi provar, får vi se. Jag tänkte borrspetsen borde kunna göra att det suger fast, liksom. Mm. Vi kör där då. Håll ut i kanten. Kör där. Det är ju lite oväntat att den går bra i plexiglas. Ja, faktiskt. Jag har varit förvånad, men det är ju som säger spetsen är väl kanske som gör jobbet. Ja, men det är ju spetsen och även formen på den som gör att det gör den är en liten rundad form. Det gör en mjuk utgång. Tar du den här så får du en tvåskär. Ganska vass utgång och det är så sprött i materialet så då fläker det sönder det. Så det är fördelen med att ha det här fyrskärsborret. Ja, men om vi går på den där koniska stegborren då? Prova med den. Här har du ett stegborr med många olika diametrar. Mm. Okej, varje steg här nu, det klarar en 3-4 mm så du får inte vara tjockare material än så. För då kommer du få ett steg i materialet. Men här, okej, du har bara två skär. Men du har ganska mycket material runt, så det fungerar hyfsat bra i plexiglas också. Men det skär lite hårdare. Mm. Mot vad fyrskärsborret gör. Ja. Men det är ändå bättre än ett vanligt spiralborr. Det har hört lite just med stegborren också. Att när man ska göra genomföringar och så. Mm. Så kan man ju faktiskt. För det står ju olika. Det är 2 mm steg här. När jag hoppar lite kanske på lite andra steg. Att man sätter en bit eltejp. Ja. För då liksom är risken att du inte borrar för långt. Sätt eltejp eller kör med törspennan. Ja. Så får du ett bra märke på den och se vad du är för att hålla koll på det. Ja, så man vill ju inte göra ett för stort hål om man ska ha en genomföring till exempel. Den här som är... Det funkar den i plast? Den kommer att fungera i plast också. På samma sätt. Den kan till och med ha en lite mjukare gång. Mjukare gång än stegborren. Men klart, du har ju inte den naturliga nivån hur långt du har borrat. Möjligtvis gör du det blir mer värme. Mm, det kletar lite mer på det hela där, kontra vad det andra borret gör. Oj, oh, jäklar vilka spånar. Mm. Det blev lite hål. Får tacka för att ni har tittat om det här programmet om håltagning. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Läs i beskrivningen om du vill veta mer om produkten och prata om det här avsnittet. Och med det vill jag bara säga, ha det bra. Hej!